hälsar jag alla välkomna till dagens MO som Malungs Kennelklubb, eller Goldenklubben som arrangerar. Goldenklubben är det. Vi som ska jobba idag, det är Kent Andersson som är beskrivare. Håkan, efternamn kommer jag inte ihåg, men ska vara figurant. Ja, Inge Lander ska vara figurant och Dahlgren ska vara figurant. Och jag heter Micke och ska vara testledare. Hur många är det som aldrig har sett det här förut eller varit med om det? Ska jag berätta lite som hastigast om det här protokollet då, som jag ska gå igenom då. Det är ju så här att det här är en beskrivning. Vi lägger inga stora värderingar i det här, utan vi beskriver vad hunden gör i de här olika momenten. Och det gör vi på en skala från 1 till 5. Där 5 är en hög aktivitet och 1 är en låg aktivitet. I princip är det så. Ibland kan det vara lite svårt att förstå det, men det är grunden liksom. Vissa moment vill man ju ha en hög aktivitet. Och vissa moment vill man ha en låg aktivitet. Så ibland är 5 bäst och ibland är 1 bäst. Och ibland kanske 2 är bäst eller 3 är bäst eller 4 är bäst. Då får man titta på rasen på tollar och gå in på... Jag kan ju inte alla raserna, hur de här diagrammerna ser ut. Hur man vill att de ska se ut. Eller hur man vill att de ska vara i det här protokollet. Man kan få något snitt. Det finns på hunddata. Och du kan ta ut det både i stjärndiagram och annat. Bara för att jämföra med det du får ut utan att ha nyckel till genetika som kostar en massa pengar. Det är snittet på alla tollare. Och hur man vill att tollarna ska se ut. Va? Det kan du få ut och jämföra med. Lite på kopplet. Inte så stramt. Så här har jag sett den här hunden idag då. Det första jag tittar på det är hur hunden tar kontakt med en främmande människa när hunden kommer ut till Micke här ute. Den här första kontakten som hunden gör. Om hunden hälsar på han och säger tjena mors, då du här. Eller om hunden undviker. Va? Den här hunden hälsar ju. När hunden är en meter utifrån så säger han tjänare. Står du där? Va? Sen är det ju inte så mycket mer. Va? Men det räcker för att det ska bli en 4 i protokollet. Det räknas som en ganska hög aktivitet. Har hunden flyger rakt på han och rycker av han kepsen, då har det varit 5. Va? Det är ännu högre aktivitet. Va? Ni förstår tänket här. Så då är inte 4 sämre egentligen. Kan man ju tycka då att en 4 är ju det bästa kanske här då. Egentligen att få på den här skalan. 1 är ju de som undviker och morrar och biter. Va? Så att, ja. Det räknas som en låg aktivitet även om man kan tycka att det är en hög aktivitet. Det blir lite konstigt ibland. Samarbete. Micke tar hunden och går iväg och pratar lite med hunden och så här. Då tittar vi efter om hunden frågar. Ah, vad kul, ska vi ut du och jag? Vad ska vi göra? Och det gjorde inte den här hunden. Den här hunden följde med lite tveksamt, tittar tillbaka till matte. Följer med men är ganska neutral. Va? Den frågar aldrig Micke, vad ska vi ha för kul du och jag? Va? Då blir han lite mer neutral, då blir det en 3 i protokollet. Likaså hantering, han tar och känner på hunden. Va? Hunden accepterar ju det, men han tittar ju inte på Micke och säger, åh vad skönt, kläm lite mer. Leklusten, vi kastar den här trasan. Ja, den är ju stor då. Den kan ju vara ännu större. Men det är en 4 här i det här protokollet. Och de här hundarna som springer fram och tillbaka och kastar sig runt i luften och vänder och så här. De får 5. Va? De som man praktiskt taget inte kan ta fram trasan för sig. Utan att man får gå med trasan så här. Och de sitter i det. Va? Men det här är en stor leklust. 4. Gripandet. Vi tittar. Vi kastar iväg den här trasan 2 gånger när de leker. Och så tittar vi hur hunden griper då. Och i det här fallet är det en 3 då. De här som griper tjofs och far i jordtorver och allt möjligt, det är 5. Och de som griper direkt med hela munnen är 4. Här är en 3 då. Det är lite mera försiktigt sådär. Dragkamp ska vi ha sen. Med en främmande människa. I stort sett är ju Micke fortfarande främmande. Och det vill ju inte han vara med riktigt på. Och det ligger ju lite grann på, det talar vi inte så mycket om i de här protokollen, men det ligger lite grann på hundens sociala självsäkerhet. Men här gör ju han trasan så här, va? Då för att det ska bli en 5 här, det är den hund som bara kastar sig och rycker och sliter och säger, det här är min trasa att jag hittar. Och det såg vi inte här då, vi fick inget gripande. Springa efter haren här berättar jag lite grann om då. Första gången vi tittar på själva springande ut fram till den här haren. Och första gången blir det en 3. Det står i princip kan springa fortare.
på en trea. Jag såg att det var en viss skillnad. Ja, det var ju någonsin sagt vad det var för någonting. Fyror är de som springer bara raka vägen fram till trasan och femmor är de som har så hög fart så att de inte kan stanna när de kommer fram utan de får gripa trasan. Vända sig om och gripa. Då. Andra gången på förföljandet så blir det en fyra då. Där är det ju hög fart rakt ut till den här trasan. Gripande sen tittar vi på där också och tecknar ner då. Första gången så får vi inget gripande. Till slut så kommer hunden fram och nosar lite på trasan, rycker till lite och går fram och nosar en gång till. Och andra gången får vi ett gripande. Men det blir bara en trea i protokollet. För femmer är de som smock. Men här går hunden alltså fram och nosar ytterligare en gång på trasan. Och sen griper lite försiktigt. Då blir det en tidsfördröjning i det här. Då blir det en trea. Aktivitetsnivån sen, det här tre minuterna, talar jag lite om också. Här är ju en hög aktivitet. Det är knällande och pipande och grejande hela tiden. Och hunden har förmodligen lite svårt att koppla av. Och jag frågar om det har gått bättre. Om du har gått ut och ställt det med hunden, men det trodde du inte. Utan vi har nog fått det här ändå. Det är lite svårt att koppla av när man har skruvat upp hunden så här mycket med lek och allt möjligt. Så kan inte hunden koppla av riktigt. Det är helt kul. Avståndsleken sen, den här figuranten där nere, det är 40 meter dit ner. Man ska alltså springa 40 meter från sin matte till en främmande människa och leka. Va? Det tittar vi ju också på den här sociala självsäkerheten som vi talar om. Då. Även om det inte står just så i protokollet, va? I de här protokollen. Mentaltesten är andra testet vi har så pratar vi mycket om det och dokumenterar det. Vi tittar först hur intresserad är hunden när den där rör sig där nere. Ja, den här hunden är ju intresserad av vad som händer där och tittar. Jag fick att kommer fram och då är hunden intresserad. Då blir det en trea. Fyror och femmer är de som rycker och sliter. Man ser att de vill iväg. Men det vill ju inte den här hunden, men den var intresserad och följde det här. Vi tittar om den visar något hot emot det. I början när den här figuranten kommer fram så är den ju lite så här hotfull emellanåt. Och tittar, vi hotar hunden någonting och säger jag tycker du är en otäck jävel, försvinn härifrån. Men den här hunden sa ju ingenting. Så att inga hot emot det här då. Nyfikenheten sen, det är alltså hundens förmåga när vi släpper hunden att ta sig dit. När den här figuranten har sprungit in och gömt sig där och titta vad det är för någonting och så vidare. Och den nyfikenheten var inte så där jättestor. Det blir en tvåa i protokollet. Figuranten sitter ju gömd en stund där bakom och sen lockar figuranten på hunden och så kommer figuranten fram. Och då vågar hunden springa ner dit då. Och då blir det en tvåa i protokollet. Leklust. För att det ska bli något annat än en tvåa på leklust där nere så krävs det att hunden biter i den här trasan då. Och med och kampa lite och det gör inte den hunden. Och det ligger förmodligen lite grann på den sociala självsäkerheten här också. En ny främmande person. Va? Jag kan springa runt lite här. Jag tycker du är ganska rolig. Men gå in i någon kamp med dig. Det vill jag. Samarbete tittar vi på med. Och det är hur hunden samarbetar med den här personen här nere. Och det, på den här skalan då, så en trea har jag sagt. Va? Hunden är aktiv. När figuranten är aktiv. Figuranten leker och sen står den passiv så här en stund. Och så leker den en stund och så står den passiv. Och när figuranten är aktiv så är hunden aktiv också. Emot figuranten. Även om den inte går in i någon lek så är den aktiv mot figuranten. Han springer ju inte tillbaka hit till oss. Utan den är kvar där nere. Va? En gång är den på väg uppåt där. Då blir den trea där. Fyror och femmer där då. Det är de alltså som när som har lekt och biter i den här trasan och sen blir figuranten passiv och hunden har trasan och kommer och butter på figuranten och säger lek med, det var kul det här. Bara rakt emot de blåa snörerna, snäpp i toppet, stanna och så tittar man närmare. Det var avståndsleken där. Sen börjar vi att skrämma hunden lite mer. Vi rycker upp den här overallen då. Och då tittar vi tjopp och vad händer precis när overallen åker upp. Hur rädd blir hunden? Alla blir ju rädda, mer eller mindre, när det händer någonting sånt här. Men hur mycket rädd blir hunden? Ja, en trea i det här protokollet då.
Fyra och femma är de som flyr. Här är det en liten undanmanöver. Och nu gör den svänger ut så här. Och då blir en trea en undanmanöver. Och en undanmanöver kan vara ganska stor. Skillnaden på en flykt kan vara en meter lång och en undanmanöver kan vara en. Skillnaden är om hunden släpper blicken mot overallen som åker runt. Vänder hunden sig om och springer en meter, då är det en flykt. Springer hunden på tvären med huvudet emot hela tiden och koll på det här. Ja, i det här fallet så är det en undanmanöver. Ganska liten. Hot! Vi tittar, säger hunden, försvinner jävel, jag tycker det var jävligt lite, bort härifrån. Och det gör ju den här hunden, den hotar ju ganska mycket under längre tid. Och då blir det en trea i det här protokollet, de som gör attacker emot och säger ung jävel och springer fram och stampar i backen och så här. Är högre på den här skalan. Nyfikenhet, hur mycket hjälp behöver hunden för att ta sig fram och kolla vad det är. Ja, han hamnar ju på en tvåa i det här protokollet då. För han får hjälpa hunden genom att gå halva vägen. Det går 15 sekunder mellan varje steg. För han går ända fram och ställer sig tätt in till overallen. För han får sätta sig på huk och locka på hunden. Då kommer han. Vad gamla är de här hundarna? De är väl 21 månader tror jag. Eller, jo. Knappt två. Ja, precis. De fyller två juni. Men är ju ganska unga, så det är ju ganska normalt. När de sen har varit framme då och nosat och konstaterat att nu kan de inte tänka sig, men i princip säger jag då att overall storlek 42, ingenting att vara rädd för. Va? När de har tagit in den informationen får vi sitta en stund och klappa om hunden så att de får in den här informationen. Vi kallar det avreaktionstid. När vi har en mental test så mäter vi längden på det här, hur långt vi tar det för hunden att ta in det. Här ger vi hundarna ganska, det är unga hundar, vi ger dem ganska mycket tid så att vi ser att de normaliserar, som säger, att de har tagit in informationen. Och att det är efter att vi då har gjort det så tar vi hunden i koppel därifrån och sen går vi framåt och tillbaka förbi. Och det är då vi tittar, har hunden verkligen tagit in informationen att det här var inget farligt? Finns det någon kvarstående rädsla fast hunden har varit fram och tittat? Det gör det hos många hundar. Va? De är fortfarande rädda för det här fast de har varit fram och sett och nosat på det här sättet. Den här hunden har ju inga kvarstående rest. Möjligtvis att man skulle kunna se något lite vid första passagen framåt. Att den här mitten och trippar till några steg så här. Men det kan ju också bli att hunden var lite efter. Så här, inga kvarstående rester där. Däremot lite grann kvarstående intresse. Vi tittar på den. Sista passagen tillbaka så måste hunden titta upp på den här. Tycker att det var kanske ganska roligt i alla fall. Har vi spökena? Vi tittar när hunden står kopplad här, hur mycket hotar den och försöker att skrämma bort den här. Och här såg vi inga hot alls. Hunden är ju att gå därifrån istället. Utan att ta till hot istället. Det blir lite annorlunda det här. Här på overallen så tar ju hunden till ganska mycket hot då, mot overallen. Men i spökena här så väljer hunden att gå därifrån, så det är inga hot. Kontroll, vi tittar hur har hunden kontroll. Hur rör sig det, och hur mycket annat gör hunden, tittar bort och
den här hunden väljer ju att gå därifrån och gör en massa andra, får överslagshandlingar som vi säger, går och nosar i backen, slänger en blick fram och kommer närmare och så går den och nosar lite i backen och hoppas att det förlöser sig nog det här. De kanske försvinner av sig självt eller matte fixar något det här. Eller, ja, och så går den och söker lite stöd i publiken istället. Lite halvtrygg där då. Så att den tappar ju mycket i kontrollen på tröckorna på det här, så får den tvåa här då. Rädslan, ja, det blir en femma då eftersom den går längre bak än koppers längd. Då är det femma på rädslan. Det duger. Nyfikenheten sen, ja. Med hjälp så fixar den det här också då och får en tvåa på nyfikenheten. Det tycker jag är jättebra då. En hund som har valt att gå därifrån och gör en massa annat. Men när matte vågar sig fram och stå där framme och locka på sig, ja, fixar hon det. Jättebra. Kontakt, vi tittar också då hur hunden tar kontakt med de här figuranterna. Va? Och det gör hunden när vi tar av det här på huvudet och figuranten lockar lite på hunden, så kommer hunden att ta kontakt. Och blir ganska glad och lyfter i svansen. Många gånger blir de lite överdrivet. Man ser hundar som inte alls tycker speciellt mycket av främmande människor här i början och inte tar så mycket kontakt och så här. Så kommer man till spökena och de är skiträdda och så tar man av det här på huvudet och de konstaterar människa och så blir de jätteglada och börjar hoppa och alltså överdrivet glada. De konstaterar att det inte var något farligt. Det blir ju inte den här hunden, men man såg att den blev glad när den konstaterade. Så tittar vi lite, nu har vi utsatt hunden för en massa olika saker, så går vi ner dit och leker lite igen. Lika som vi gjorde i början, fast en kortare lek. För att se, vad har vi gjort med hunden? Har vi samma hund kvar? Kan hunden fortfarande leka fast vi har utsatt hunden för så här mycket saker? Och det kan den, det är samma hund. Fast vi har gjort allt det här som när den kom in i början och lekte. Den leker lika glatt och det är lika roligt. Och sen är det skotten då. Och här har vi en hund som inte har någon som helst skotträdsla, men som ändå hamnar på ruta 3 i det här protokollet på skott. Och det beror på det här intresset. Det är, vi brukar kalla den rutan för jakthundsrutan. De här som ska springa till skytten och undersöka var den är någonstans och vad som händer. Så blir det ruta 3 på skott. Så ser hunden ut idag och här då, och i den form den är idag. Vi uppföder till hunden här. Ja, jag står ju här. Det jag står ju här. Då får du ett... Så här mycket kommer jag inte prata på varje hund. Och förklara liksom protokollet. Här är ditt protokoll, då har du lite förklaring till krysset på baksidan. Det är inte alltid som texten stämmer, man kan inte skriva en hel bibel i varje ruta. Utan ibland då får man titta vad som står i vänsterkanten där. Om det står rädsla till exempel, så får man tänka sig skala 1-5 för den. Äntliga avhyvlingar. Ja, fast det är mjölk i. Det är gott. Ja, det är jättegott. Vad var det för det heter? Bild på mat. Nej, det är inte tung. Det här måste ju vara tung. Vi har skål för en lyckad dag. Ja, nu har vi gjort det. Jag har kämpat den. Och ni har varit så duktiga. Tänk vilka duktiga hundar vi har. Är det de här? Ja. Är det de här? Det är den bästa. Eller hur, Lissi? Visst är du bäst? Jo, dubbel glädje. Jag är nöjd med kullen och med valpkrafarna. Jag tror att det är precis som Maria säger, att ungarna tycker det är så kul att göra det. Ligg! Så att de älskar att öva när vi är med. Där, berömmen är bra! Se vad duktig du är! Bra!
jobba innan. Kunna, kunna, kunna. Skynda dig. Jättefint. Bra.